kvinnornas steg. Jag ser ögonens glans. Jag tror på mig själv. På min sida. Jag har väntat så länge på just den här dagen. Det är skönt att den äntligen kommer. Väntat så länge på just den här dagen. Det är lust när den kommer. Jag hör skrattande var. Hör slussarnas brus. Hör telefon som kan leva. Jag har inte musik. Hör vindarnas sus. Jag har tro på mig själv på min sida. Jag har väntat så länge på just den här dagen. Och det är skönt att den äntligen kommer. Väntat så länge på just den här dagen. Det är just när den kommer. Dagens matchnappar här är Hammarby 02. Dagens domare Toffe Karlsson från Göteborg. Han assisteras av Andreas Björkman och Patrik Lindberg. Då ska vi ge er gästande Halmstads 11. Lagkapten Jonny Lundberg. Mål nummer 1 Carl-Johan Jonsson. 4 Miller. Nummer 5 Peter Nyström. Nummer 6 Johan Broberg. Nummer 9 Gudjon Balvinsson. Nummer 10 Antonio Rocha. Nummer 14 Mikael Goldman. Nummer 16 Christian Björn. Nummer 25 Rickard Andersson. Nummer 26 Joakim Brena. Halmstad Andersson Jens Gustafsson. Då ska vi ge er Hammarby start 11. Nummer 10 lagkapten Andreas Dahl. I mål nummer 1 Johannes Hopp. Nummer 3 José Monteiro. Nummer 4 Marcus Törnstrand. Nummer 5 Daniel Theorin. Nummer 6 Adis Husinic. Nummer 7 Christophe Lalé. Nummer 9 Sebastian Castro Teo. Nummer 11 Sinan Ayranchi. Nummer 16 Mikael Rydell. Och nummer 22 Erik Figueroa. Hammarby tränas av Greg Berhalter och Håkan Sandberg. Han har också med lagen årets seriepremiär här på Strömstad mellan Hammarby och Halmstad.